Dags att måla om hemma. Vi ger dig de bästa tipsen så du får ett proffsigt resultat. Du behöver skyddspapper och maskeringstejp, målartvätt, penslar, roller, spackel, slipmaskin och färg. För att slippa färg på golvet, rulla ut skyddspapper och täck över med skyddsfolie där det behövs. Räkna dock med lite färgstänk på kläderna. Börja med att tvätta väggarna och spackla igen eventuella hål. När ytan torkat slipar du med ett finkornigt sandpapper. Sätt maskeringstejp längs lister, eluttag och andra saker som inte ska målas. Stryk fogmassa längs med listerna där det behövs och dra och jämna ut med ett fuktat finger. Börja med att måla med pensel där du satt maskeringstejp. Använd den smarta penselavstrykaren för att undvika spill. Rulla över ställen där du redan målat. Fortsätt sedan uppifrån och ner på väggen. Med förlängningsskaftet kommer du åt bättre och får en bekvämare arbetsställning. Ett alternativ till en traditionell roller är Black & Decker Speedy Roller som ger ett snabbt och jämnt resultat. Fylls direkt från färghinken utan spill. När du är färdig pressar du tillbaks all färg som inte gick åt. Vill du ta din målning till nästa nivå så finns Bosch elektriska färgroller. Den hängs på sidan av målarhinken och är lätt att flytta. Kan användas med teleskopskaft eller på fri hand. Genom ett knapptryck regleras färgmängden konstant och ger ett jämnt flöde till rollen. Så här blev resultatet.